ensam Majestät på väg upp här. Sen kommer ingenting och så kommer några stycken och det är Jörgen Vandenberg som är tvåa. Höger med att det blir för glider iväg Claesson ut och då tappar han ner sin plats. Det är Jörgen Vandenberg som har tagit över ledningen. Svenroth går in på alternativet, även Claesson går in och även Jens väljer där bak. Då har vi Martin Emanuelsson alldeles strax på en andra plats strax bakom Jörgen Vandenberg. Svenroth, ja, han hänger bra med sin Volvo C70. Claesson, ja, han glider ut där och då kommer Jens Rosendahl upp på fjärdeplatsen. Nej, det lyckas han inte med. Claesson fortsätter hålla sin fjärdeplats. Framme i ledningen är det Jörgen Vandenberg på den. Han tappar ner till tredjeplats. Svenroth kommer upp på ytten. Han håller dock sin andra plats. Men han tappade många meter fram till Jörgen där framme. Så nu är det mer fight om andra tredjeplatsen än första andra. Och det är Wiffen och det är Svenroth. De klättrar nästan över varandra där framme. Och det tackar vi Jörgen för. Ledningen som digger ut den. Bakom har vi Claesson på en fjällplats och Jens Rosendahl på femteplatsen med sin Volvo. Precis uppe i bakgaserna på den och där får han en lucka och sticker om på iden. Och det är Martin Emanuelsson som är uppe i ledningen. Tyvärr så är Jörgens bil ger upp. Ja, det ser ut som det brinner under huven också. Brandsläckare vid. Någonting händer riktigt allvarligt där. Så det är inte få ut föraren, få ut Jörgen ur bilen. Martin Emanuelsson tar i alla fall 7 poäng. Svenroth tar alla på andra platsen. Få ut ur bilen. Öppna huven också för det ser ut som det ryker där framme. Så ja, nu kom du också med på film, farbror.